Hej och varmt välkomna! Hur lockar vi kunskapskapital till Sverige? Det ska vi ta reda på idag. Sverige är EU:s ledande kunskapsnation och det kan vi vara både mycket glada och stolta över. Men tillväxten av nya kunskapsjobb, de är faktiskt lägre i Sverige än i många andra länder. Och det är klart, fortsätter det här, då är vi snart omsprungna och vi kommer att tappa både jobb och välfärd på kuppen. Vi har bjudit in ett antal experter som kommer att svara på frågorna. Hur kan Sverige stärka sin position som kunskapsnation genom strategiska skattereformer? Och vilka är lågt hängande frukter för en reforminriktad regering att ta tag i? Jag som ska moderera och leder genom seminariet heter Anna-Lena Holmström och till vardags är jag regionchef för Svenskt Näringsliv i Uppsala-regionen. I april så genomförde vi ett seminarium på samma tema. Då fokuserade vi på problemen och idag ska vi försöka fokusera på lösningarna. För er som inte deltog i april så tänkte jag göra en kort sammanfattning. Och för er som var med då så blir det här en bra påminnelse, tänker jag, av vad vi sa då. Vi konstaterar att företagsklimatet i stort har betydelse för etableringar och investeringar. Hur lätt, roligt och lönsamt är det egentligen att starta, driva och utveckla i företag i Sverige idag? Regelkrånglet, de långa handläggningstiderna, bristen på kompetens, det ringade vi in som någonting som vi måste komma till rätta med. Och vi lyfter också behovet av att infrastrukturen behöver stora investeringar, framförallt då den digitala. Vi poängterade också att Sverige har en lång tradition av fri företagsamhet, hederlighet, öppenhet och transparens. Och det här, det väger faktiskt tungt när etablerings- och investeringsbeslut fattas. Men ett ofördelaktigt skattesystem och hotet om höjda och återinförda skatter, ja, det skickar väldigt dåliga signaler till vår omvärld. Och det får faktiskt också våra egna enhörningar att fundera på vad det egentligen får kosta att vara trogen sitt hemland. De senaste veckorna så har vår finansminister och ett antal debattörer eldat på frågan om höjda skatter. Det är kapitalskatter och entreprenörsskatten som har varit i skottgluggen. Och inte minst det mycket populära investeringskontot, sparandet för vanligt folk. Dessutom har vi just nu en regeringskris och vem vet, kanske är det så att nästa regering blir en oerhört reforminriktad sådan. Så dagens seminarium, det är verkligen högst angeläget. Våra inbjudna experter ska ge sin syn på Sverige som kunskapsekonomi, men ska också dela med sig av idéer kring hur vi faktiskt kan behålla den här ledarpositionen som vi är så stolta över. Och vi hoppas att ni som tittar ska bidra i chatten med frågor och insikter. Och vi kommer ha en frågestund i slutet av seminariet. Och vill ni adressera er fråga eller er insikt till en specifik person, så adressera den personen i chatten. Det är min sidekick Benjamin Julin som kommer att skriva med chatten. Du kan väl komma fram, Benjamin, så får vi ett ansikte på dig också. Och du kommer ju att välja ut då de frågor och insikter som vi faktiskt ska få ta del av här framme sen så småningom. Och så våra experter ska bemöta och svara på. Exakt, det stämmer bra. Och jag kommer även svara på om det är någon som har några praktiska frågor. Om det är vem som kommer upp härnäst och andra sådana aspekter. Just det, jättebra. Tack. Då har vi ett ansikte på dig, sen blir det en röst bara. Ja. Ja, då är det dags att introducera dagens första talare och det är Nima Sanandaji, teknologidoktor KTH, ordförande för ECPR, European Center for Entrepreneurship and Policy Reform och också initiativtagare till dagens seminarium. Välkommen, Nima. Tack, tack så mycket. Jag ska bara se om... Tekniken är med dig, det kommer den att vara. Så, vad kul att vara här. Så jag kommer då presentera Brain Business Jobs 2021-rapporten. Det är 50 året som vi jobbar med det här projektet, samverkan mellan ECPR och Nordic Capital. Och det är andra gången i år som vi kör ett seminarium. Jag tror vi kommer köra tre seminarium i år på det här.
Och det här projektet är spännande och kul. Bland annat eftersom det får bra uppmärksamhet. Och liksom varje år får vi liksom mer genomslag för det här. I år tror jag vi får här lite press. Jag tror vi får 120 press. Vi fick en väldigt bra artikel i Foreign Policy. Och men annars är det väldigt mycket både i Sverige och andra europeiska länder att man rapporterar om det här indexet som mäter kunskapsjobbens fördelning i 31 europeiska länder och 280 europeiska regioner. Och som mäter också de snabba skiftena som sker i kunskapsjobben. Och det är kul, det är ett index som mer och mer också akademin och högskolorna och olika regeringar liksom tar fasta på. Men vad är då det här? Så det är ju en kartläggning av 31 länder och 280 regioner i Europa. Och där vi tittar på av liksom hur många som är anställda i företag som jobbar med teknologi, IT, avancerade tjänster, kreativa yrken. Och sätter det i relation till den vuxna arbetsföra befolkningen i varje region och land. Och jag kommer nu bara gå igenom fyra bilder som visar liksom ungefär hur de här länderna ligger till här. Och sen bara avsluta med sen några korta kommentarer om policyaspekten av det här då. Sen får ni gärna läsa indexet, för där finns det mycket mer intressant förutom det här som visas. Så ett av de här stora fälten vi tittar på är teknologi, där vi har högteknologisk tillverkning, ingenjörsföretag, företag inom forskning och utveckling och läkemedelsindustrin. Och där ser vi då att Schweiz är klar etta i Europa, sen kommer Tyskland, Danmark och Sverige på fjärde plats följt av Finland. Och det är ganska typiskt läge då där Schweiz, nordiska länderna, västeuropeiska länderna ligger bra till. Men vi ser också i topp 10-listan har vi Tjeckien och Ungern. Och det är väldigt tydligt att de östeuropeiska länderna växer väldigt kraftigt med de här kunskapsjobben. Och vi körde empiriska modeller tidigare och då ser vi att regioner som har hög nivå av kunskap och låga arbetskraftskostnader, det är där kunskapsjobben växer. Och genomgående i de här topp 10-listorna så ser vi några östeuropeiska länder. Och vi ser också många västeuropeiska länder som inte är med på de här listorna. Och nu tittar vi på IT som är då telekom, IT-tjänster och programmering. Och när nu topplistan klättrar upp ser vi att Sverige hamnar på andra plats näst efter Luxemburg i koncentration vuxna arbetsföra befolkning som jobbar inom IT. Estland ligger trea. Fascinerande med tanke på att Estlands ekonomi låg i ruiner för 30 år sedan, hur de klättrat då. Även Lettland med. Malta som ett sydeuropeiskt land. Det är inte länge sedan Sydeuropa hade väldigt svag teknologisektor. Men det är snabba skiften i Europa. De regioner och länder som var svaga kommer snabbt i kapp. Sen har vi då avancerade tjänster som är huvudkontor och reklam och marknadsföring. Och även här hamnar Sverige på topp 10-listan lite längre ned. Vi har Nederländerna i topp, Belgien, Malta, Storbritannien. Cypern också med här. Så det är väldigt intressanta geografiska mönster vi ser i indexen och när vi kollar på trenden över tid. Just att mer och mer kommer öst- och sydeuropeiska länder i kapp. Men Norden och särskilt och Sverige ligger väldigt bra till. Den sista kategorin vi har är kreativa yrken som är publishing, film, tv, musik, design och andra kreativa yrken. Och även här är Sverige med på topp 10-listan. Av 31 europeiska länder är ju Sverige konsekvent med på topplistan. Och när det kommer till kreativa yrken så är det genomgående nordisk topp. Danmark, Norge, Island och Sverige då. Och även Finland med i topp 10-listan. Så det är spännande om vi tar helhetsbilden. Schweiz har mest kunskapsintensiva jobb i hela Europa per capita. Sverige är näst i Europa och högst i EU. Om den nuvarande trenden fortsätter, Sverige knappar in på Schweiz. Men samtidigt Nederländerna som är trea knappar in ännu snabbare på Sverige. De har dubbelt så snabb tillväxt av kunskapsjobb på sikt. Så Sverige ligger väldigt bra till. Men konkurrensen är snabb. Och jag tror, ska man dra en policy-slutsats från det här, så är det så att flera av de europeiska högskatteländerna som Frankrike och Belgien har fallit efter i konkurrensen. Och det som är så spännande är, hur är det att Sverige ändå ligger på topp? Och vad kan vi göra för att Sverige ska fortsätta
ligga på topp och ha en snabb tillväxt av kunskapsjobben. Hur bygger man på den styrkan? Det är spännande ämne då med alla kloka människor här. Mycket spännande. Ja, då har vi fått en bild av hur konkurrenssituationen ser ut. Och vi kan konstatera att vi har Nederländerna hasandes, eller vad säger man, flåsandes i nacken. Men jättekul att se också att vi är ju jämnstarka. Vi kommer ju liksom igen på varje område. Ja. Så det är ju det som är unikt för oss också. Det är unikt för Sverige och Danmark. Mm. Har väldigt styrka i alla de här fyra fälten. Någonting att vara stolt över. Och som du säger, vi ser fram emot att få alla svaren av våra experter snedstreck talare här idag nu. Hur ska vi bete oss för att ha ledartröjan på i den här frågan. Det vill vi ju. Stort tack till dig, Nima. Tack själv. Ja, då vill jag välkomna Claes Tikkanen fram, operativ chef på riskkapitalbolaget Nordic Capital. Du kommer att tala om förutsättningar för att attrahera riskvilligt kapital till svenska kunskapsföretag och hur det påverkas av policy. Ja, varsågod. Tack så mycket. Ja, vi på Nordic Capital har sponsrat den här studien nu i 5 års tid. Vi tycker det är otroligt viktigt att titta på hur välstånd skapas i olika länder och var det finns olika faktorer för att land ska vara framgångsrikt och välmående. Och vi tror personligen att det här är en viktig sak att titta på och vi tror att det här hänger ihop med BNP per capita, det hänger ihop med många faktorer. Varför ligger då Sverige så bra till? Ja, vi tycker ju som investerare i Sverige, att Sverige är ett fantastiskt land att verka som entreprenör i, att investera i. Vi har, som du själv sa, ett starkt näringslivsklimat. Vi har en ärlig kultur, det är en transparens, det är relativt lätt att ha att göra med myndigheter. Så det här är ett fantastiskt bra land på många vis. Vi ser det bland annat i Nimas Brain Business Job Index. Hur har vi kommit hit? Ja, vi har en väldigt lång tradition, det finns många kulturella byggstenar i det här. Vi har också sett en avregleringsvåg i Sverige under 40 års tid. Där bland annat några av de andra talarna här idag har varit högst delaktiga. I slutet på 80-talet så avreglerade vi finansmarknaderna. Kapitalreglering, valutareglering försvann. Under 90-talet var det en våg av produktmarknadsavregleringar. Detaljhandel, järnväg, flyg, telekommunikation. Och under 2000-talet var det 3 framförallt kapitalbeskattningsreformer. Det var 2001 skapade vi konceptet näringsbetingade aktier i Sverige. 2004 var det arvs- och gåvoskatten som avskaffades och 2007 avskaffades förmögenhetsskatten. Och en liten markör på hur bra det är att investera och vara företagare och entreprenör i Sverige tycker jag är att titta på unicorns, de här enhörningarna som du pratade om. Vi har fler enhörningar med mer värde i än någon annan plats på jorden om man räknar per capita eller per i relation till BNP, förutom Silicon Valley. Alla andra platser i världen spöar vi på den punkten. Och varför det är viktigt då? Ja, unicorns, det är bara en liten del av näringslivet. Men jag tycker det är en av många kanariefåglar om hur det är att investera och jobba i ett land. För varje unicorn så finns en uppsjö av bolag som inte riktigt når unicorn-status, men som också bidra på det sättet som unicorns gör. Och för alla startups som når långt så finns också i den lite mer mogna delen av ekonomin en enorm kraft i omstöpning och omstrukturering av näringslivet. Och där bidrar vi på Nordic Capital genom att investera i både yngre företag. Vi börsnoterade ju Sint här till exempel för inte så länge sedan. Vi har hjälpt till att stöpa om ett äldre bolag, Nordnet, som vi börsnoterade efter en väldigt framgångsrik omstöpning tillsammans med ledningen. Och allt det här, varför är det då bra för samhället? Jo, det skapar jobb, det skapar skatteintäkter och det bidrar till tillväxten i ett land. Och vi är ett land som alltså är världsledande på många områden, bland annat i det här indexet. Och det är tack vare att vi har haft och har fortfarande mycket goda förutsättningar för att just investera och bedriva företagande. Men temat för dagen är att jag är orolig för att vi kommer tappa en stor del av den här attraktionskraften kommande 20 år. Nya ekonomier kommer ikapp oss. De använder vårat framgångskoncept. Sänker kapitalbeskattning, liberaliserar en rad produktmarknader och kapitalmarknader och satsar på utbildning och har liksom stor fokus på den här typen av frågor. Att skapa ett bra företagsklimat.
Medan vi i Sverige och många andra lite mognare västländer ser en ganska stor vänstersväng i retoriken och i samhället. En vänsterpendling. Där tror det kommer en hel generation människor, röstande befolkning, politiker, tjänstemän som inte minns hur illa det var under de hårt reglerade och ganska socialistiska tongångarna på 70-talet, 80-talet. Vi ser det i politisk retorik, vi ser en uppsjö förslag, inte minst av de kapitalbeskattningsförslagen som har kommit här på sistone innan fokus skiftade till de mer parlamentariska frågorna här i måndags. Men vi ser det på område efter område. Och det här är direkt skadligt för ekonomin och för företagande och för investeringar. När man som vi ska investera betydande belopp i en verksamhet och ta en betydande risk att de här pengarna krymper i värde eller försvinner helt, då behöver man veta vad är det som gäller på olika områden inom landet. Man behöver veta saker som till exempel beskattning. Vilken typ av beskattning kommer den här investeringen åläggas över tid? Och det är inte alltid så att ändra är bra. Jag tycker personligen lägre kapitalskatt är bra. Men stabilitet är också otroligt viktigt. När vi investerar så har vi en 10-15-årig ägarhorisont. Vi äger bolagen i snitt 5,2 år när vi utvecklar dem innan vi säljer dem. Men vi tänker ju längre än så för att liksom göra våra planer. Och stabilitet är nästan viktigare än att ha världsledande villkor i sig. Och det räcker liksom med retorik för att man som investerare ska bli orolig. Och jag ska ge två exempel. Ett är debatten om vinst i välfärden. Vi på Nordic Capital köpte och ägde och förvaltade Capio som är ett ledande sjukvårdsföretag i Sverige och som driver bland annat det absolut bästa akutsjukhuset i Sverige, Sankt Görans sjukhus. Det är mellan 50-70% bättre om man tittar både på kostnader, personal, patientnöjdhet och vårdutfall än motsvarande landstingsägda sjukhus. Det här är en otroligt värde för samhället att ha sjukvård på den här nivån och sjukvårdsutveckling på den här nivån. Och vi, tycker jag, var i högsta grad bidragande till att liksom utveckla detta. Sen kom debatten om vinst i välfärden. Vi valde att börsnotera Capio och vi valde liksom att aldrig någonsin igen investera, i alla fall under överskådlig framtid, i sjukvård i Sverige. Sen vi börsnoterade Capio har vi investerat i 5 sjukvårdskoncerner utomlands. 4 i Tyskland och 1 i USA. Alla världsledande inom sina områden och bidrar till liksom omstöpa och omförändringskraft inom sjukvården i de länderna. Det räckte alltså med retoriken kring det här för att vi skulle fatta ett alternativt investeringsbeslut. Och så är det även när vi pratar om kapitalbeskattning och sånt. En annat exempel är förslaget om exitbeskattning. Någonting som jag tror många kanske inte noterade så mycket, men det var för 3 eller 4 år sedan i november-december. Där kom Skatteverket med förslag att man skulle skapa en så kallad exitskatt. Jag tog in på det, vad det är i detalj, men någonting som investerare och kapitalstarka personer inte gillar. En och en halv månad senare pratade jag med en vän som jobbar på ett ledande skatterådgivare i Sverige. De hade då fått 2000 ärenden på 6 veckor. Om folk som ville kolla på hur man antingen kan flytta utomlands med sitt kapital eller stoppa in det i någon sorts stiftelse där man då är passiv. Det är alltså människor som istället för att titta på hur kan vi hitta nästa unicorn, hur kan vi förändra eller skapa något nytt, började tänka på hur kan jag lämna landet. Sen försvann förslaget om exitskatt, men det tog ett tag innan folk liksom lugnade ner sig och återgick till sin normala investeringsvardag. Det räcker liksom med retorik för att vara skadligt. Och det är väl liksom det som är min slutkläm. Mm. För oss som investerare, för alla där ute som är företag som tar risk och som gör alla de här grejerna som sen så småningom resulterar i höga siffror i det här indexet och annat. Tycker det är otroligt viktigt att politiker, tjänstemän, opinionsbildare tänker sig för innan man kommer med allhanda konstiga förslag. Tänk snarare på hur kan vi bli bättre på allt det här. Tack Claes. Sammanfattningsvis då, så menar du att politiska beslut och politiska utspel, det får enormt stor betydelse för investeringsviljan. Och bara att prata om skattehöjningar, diskutera dem eller att debattera vinster i välfärden, det får faktiskt jättestora konsekvenser. Så värt att tänka på. Även prat kan vara stadigt. Sen noterar vi också att du föredrar stabilitet framför förändringar om du måste välja kanske något åt det hållet.
Ja, om någon kommer till mig och säger vi ska sänka kapitalbeskattningen, men jag lovar det, det gäller bara i 2 år, sen kanske vi höjer den igen. Det får liksom ingen effekt på mina investeringskalkyler. Jag förstår. Du, lågt hängande frukt då? Vad tycker du att en reforminriktad regering ska plocka för någonting? Så jag har ju en av de tråkigaste lågt hängande frukterna här idag, men det är var lite positiv och kärleksfull mot näringsliv, mot företagande och investeringar. Fokusera på långsiktiga reformer som kan hålla väldigt länge. Och i vart fall höj inte kapitalbeskattningen. Jag tycker det var fantastiskt positivt. Var kärleksfull, det tog jag med mot entreprenörskap och entreprenörer. Kan det bli bättre? Tack så hemskt mycket, Klas Dickan. Tack. Ja, då är det dags att säga välkommen till Niklas Wikman som är skattepolitisk talesperson för Moderaterna. Och du ska prata om vilka de framtida vägarna för svensk skattepolitik är. Det ska bli intressant att höra. Varsågod. Det kanske är att ta på sig ett stort beting att göra det, men jag ska göra mitt bästa. Jag tror att många som tittar också är lite oroliga över den politiska situation som har brutit ut i Sverige. Då kommer det nog kanske vara så att det är turbulent under en viss tid framöver, men jag är ändå övertygad om att det kommer att reda ut sig på ett bra sätt. Det är, vi fick ju höra av Nima Sanadadjar som har gjort rapporten att Sverige ligger bra till och Sverige är ett bra land på många sätt, och jag är också övertygad om att svensk politik är bättre än vad man generellt uppfattar när man tittar på nyheter just nu. Vi får ta oss igenom de svåra prövningar som just nu är, men i grunden finns ju bra personer i alla politiska partier, och intresset av att göra Sverige bättre och skapa goda förutsättningar för att leva här kommer till slut att övervinna de något olyckliga motsättningar som just nu dominerar det politiska samtalet. När man tar del av det som Nima Sanadaji presenterar så är det ju en viktig insikt för oss som politiker och beslutsfattare. Det är ju att åtminstone inte återupprepa gamla misstag, och att vara lite tidigt på bollen som vi nu är med detta seminarium är viktigt. För Sverige har ju tidigare gjort misstaget att man har förlitat sig på gamla meriter och goda resultat sedan tidigare, och sen så har man gradvis kommit i kapp av andra länder och upptäckt det för sent, och det resulterade ju i en stor kris i början på 90-talet egentligen, som ju inte var en konsekvens av ett enskilt dåligt beslut vid det tillfället, utan som var en konsekvens av att man under lång tid hade fått en urholkad konkurrenskraft och försökt kompensera med devalveringar och så vidare, och så hamnade man till slut i ett läge där svensk konkurrenskraft inte längre klarade av att bära arbetstillfällen och löner i landet, och där riskerar vi att hamna igen om man inte blickar framåt och ser vad som ligger runt hörnet. Det andra är att inte återupprepa misstag är ju att Klas Dickan pratar om det här, och det förekommer ju en rad olika skatteförslag som vi har prövat i Sverige och som vi vet inte är framgångsrika. Och det vill ju till att inte återupprepa det misstaget heller. Så om man ska ta med sig någonting som beslutsfattare, oavsett om man står strax till vänster om mitten eller strax till höger om mitten i politiken, så är det att lära sig av de här två sakerna. Att se runt hörnet vad som väntar och inte förlita sig på gamla meriter. Och heller inte förlita sig på saker som ju har visats inte fungera. Och då kan vi prata om saker som förmögenhetsskatt till exempel. Och hela den retoriken som just nu omgärdar politiken. Jag ska inte säga att den har revolutionära drag, men att det pratas om väldigt många olika förändringar. Varav alla är dåliga eller svagt dåliga för de som vill skapa jobb och tillväxt i Sverige. Det är klart att det har en negativ inverkan. Och att vi istället borde fokusera på att de som vill bidra till att skapa fler arbetstillfällen i Sverige får höra att man gradvis ska få bättre villkor. Och det är ju min uppgift i svensk politik att bidra till den diskussionen, och tänkte ägna de kvarvarande minuterna till det. Och då måste man ha om man ska förbättra ett land måste man ha en känsla av vad det är för typ av land. Och Sverige är ett fantastiskt land, 100 år av oavbruten ekonomisk tillväxt med start 1850 eller något sådant, 1870 kanske. Fram till 1950-1970, det har inget annat land hittills klarat av. Och Sverige är fortfarande det fantastiska landet. Det finns ju en känsla av att allting nu är dåligt i Sverige. Och så är det ju inte. Sverige är ju i grunden ett mycket bra land med väldigt goda förutsättningar att lyckas också framöver. Men som snabbt har drabbats av ett
ett antal allvarliga problem. De problemen behöver ju politiken lösa. Tyvärr så förstärker kanske politiken snarare en del av problemen eller den allmänna osäkerhet som det finns en känsla av råder i samhället. Och det är främst kriminaliteten givetvis. Också sådana frågor är viktiga om man vill investera och locka till sig människor till Sverige. Att om man väljer mellan olika länder så kanske man inte väljer det landet man läser om är plågat av oroligheter och kriminalitet och annat. Så den typen av grundproblem behöver ju politiken lösas. Sen ska jag då inte dra någon idrottsmetafor, för att alla som har träffat mig någon gång vet att idrott inte är min starka sida. Men jag har ändå en känsla av att ifall vi skulle förlora mot Polen ikväll så kommer landslaget unisont inte bestämma sig för att ägna sig åt längdhopp istället. Och så ska vi inte lösa våra problem i Sverige heller, utan man ska lösa de problem man har, då ska man leta i sina styrkor. Och svenska styrkor känner vi ju väl. Det handlar ju historiskt givetvis om allt från järnmalmen i norr till jordbruket i söder och skogen och så vidare. Men det handlar ju också om den stora innovationskraft som har präglat Sverige under lång tid. Och vi ska inte försöka experimentera med Sverige och bli som andra länder, utan vi ska ju vara Sverige när Sverige är som bäst. Och något vi ändå har klarat under olika politiska regimer är ju att upprätthålla dynamik i näringslivet. Och det behöver vi ju fortsätta att satsa på och också framgent. Och då, när vi blickar mot hur man kan reformera eller förändra skattesystemet, så är det givetvis att ta ner marginalskatter som vi vet är skadliga. Det handlar om att skapa bättre och goda förutsättningar för de som faktiskt vill investera. Vänder man sig till forskning och tittar på om man vill ha nya jobb, om man på riktigt vill ha nya jobb i ett land, då behöver man nya företag. Det finns många förenklade one-liners kring små företag och så vidare, men det är inte det, utan det handlar om nya företag. De kommer generera flera nya arbetstillfällen, och vill man också ha ett samhälle som håller rimligt ihop, så är det ju där det skapas den typen av arbetstillfällen, där många kan få goda löner. Men många kan i kringtjänster också få möjlighet att komma in på arbetsmarknaden. Så just upprätthålla ett företagsklimat för nya företag, folk som vill testa idéer, göra nytt och så vidare. Det är centralt. Och då finns det ett antal skattediskussioner som hindrar det. Bland annat de vi har hört med hot om många nya skatter. Men också det som gör att om företaget går bra så har vi ett skattesystem som är väldigt komplicerat. Svårt att förutse var man hamnar i skatteskalorna. Det skapar allvarliga problem, för det att man inte riktigt kan räkna på sina investeringar, det har vi hört om här förut. Och ta ner den typen av osäkerheter skulle jag säga är lika viktigt som att ta ner skattesatser på vissa områden, så att man får ett stabilt och förutsägbart skattesystem. Det skulle jag generellt säga borde vara inriktningen för politiken framöver, att värna detta med acceptabelt höga skattesatser. Vi ska ändå finansiera vår gemensamma välfärd, men också så att säga att de ska vara förutsägbara och stabila. Och är man skattepolitiskt talesperson så kan man kosta på sig att vara riktigt tråkig också emellanåt i sina kommentarer. Och där tror jag att det även finns en del på skatteadministrativa området att göra. Att man som företag ska kunna få klarare och tydligare besked från till exempel skattemyndigheten vad som faktiskt gäller och vad man kan göra. Och att man inte ska behöva navigera i väldigt långa rättsprocesser och stor osäkerhet. Så det kommer vara den inriktningen vi har för vår skattepolitik framöver, för att skapa nya jobb och högre tillväxt i Sverige. Mm. Tack Niklas. Jag tänker faktiskt drista mig till att dra en liten sån här sportmetafor. Jag hör dig säga att man inte kan vila sig till fortsatt toppform bland annat. Det går inte liksom att springa fortast som Sverige då gör som kunskapsnation och så lägga sig i soffan och vara nöjd. För då kan vi lista ut vad som händer. Inte upprepa misstag säger du och ser runt hörnet. Men du vill också ha stabila skatteregler och du tycker skatterna är för höga. Föga förvånande. Men sen det här med copycat. Vi ska inte kopiera någon annan. Vi ska vara det bästa Sverige vi kan vara. För vi har mycket positivt att bygga på. Var det en korrekt liten, så att säga, förkortad? Det var inte allt du sa, men det var något av det du sa. Känns det okej att jag sammanfattar det? Det var inte den sämsta summeringen. Nej, vad bra! Det är jag nöjd med. Ja. Tack! Du ska få ge oss en lågt hängande frukt. Och då litar jag på att det blir den bästa då idag. Ja, det kanske inte blir det viktigaste förslaget för Sverige, men om man ska hitta en lågt hängande frukt så har jag redan sagt att man ska inte, som politiker ska man inte slå vakt om det befintliga näringslivet. Det är ju lätt att göra det, därför att de har ju en röst och försöker ju påverka en och kan ju göra sig hörda. Men man måste ju värna om det näringsliv som ännu inte finns, därför att det är där de nya jobben finns och kan växa till. Och där har vi ett tydligt problem i skattesystemet i Sverige, och det är väl beforskat att länder som har goda, stabila möjligheter att ha optionsprogram. Om jag har en bra idé, men jag har ingen kassa att betala löner med,
då kan jag framöver erbjuda ett delägarskap genom ett optionsprogram. Det straffas väldigt hårt i det svenska skattesystemet, för man betraktar hela det arbetet någon lägger ner i sådana fall som inkomst utav tjänst, och så blir det väldigt hårt beskattat, och där är Sverige sämre än andra länder. Det är jag förstår att folk tänker, ifall det är en lågt hängande frukt kanske det är ett väldigt högt träd då, men det går att göra det. Ja. Men det var en ganska tydlig frukt i alla fall. Ja. Lätt att se. Tack så mycket, Niklas. Tack. Ja, då ska vi hälsa Hans Lindberg välkommen, vd för Svenska Bankföreningen. Du ska berätta om förutsättningar för banksektorn att finansiera växande företag, nog så viktigt, och hur det hänger ihop med rådande policy. Det ska jag göra. Alldeles strax, så fort tekniken har levererat. Jag har några... Då får vi en andra presentationer här. Då kan alla hälla upp lite mer kaffe eller något sånt där och fundera över allt klokt som har sagts. Det är utmärkt. Bra. Så, jag tänkte framförallt prata om bankernas betydelse för näringslivet, för företagande och för investeringar. Jag tycker det är allt för lite fokus på de frågorna i debatten, utan fokus ligger uteslutande på risker, finansiella risker, finansiell stabilitet. Och för 10 år sedan så var det här på väldigt goda grunder. Det var ju kölvattnet på finanskrisen som den dåvarande regeringen bestämde sig för att stärka banksystemet snabbt och mycket. Och jag har en god nyhet. Det här jobbet är gjort. Nu ska vi utnyttja bankerna för att stärka ekonomin istället. Tittar vi på vad som har hänt sedan finanskrisen så har kapitaltäckningen ökat väldigt mycket, som ni ser på den här bilden. Det gäller både den riskvägda men också det man kallar bruttosoliditet, alltså rena cash. Jämför man de svenska bankerna med EU så kan man raskt konstatera att vi har sannolikt det starkaste banksystemet i Europa i nuläget. Det här är någonting som märks också i bankernas resultat, som ni ser på den här bilden. Tittar man på kapitaltäckningen så ligger vi topp. Kostnaderna, vi har låga kostnader i svenska banksystemet. Vi har liten andel problemlån, som man är duktig på att ge krediter. Väl avvägt, ta hänsyn till riskerna. Och det här är någonting som visar sig också i de här simuleringarna som den europeiska bankmyndigheten gör. Då man kastar in då massor med olika chocker i systemet för att se hur bankerna klarar av det där. Och i Sverige så brukar vi var extra drakoniska när vi gör den här typen av simuleringar. Så den senaste var väl någon gång någonstans som en kombination av 90-talskrisen plus finanskrisen. Men likväl så kommer de svenska bankerna ut i topp i en sån simulering. Ser man då på bankernas betydelse för finansieringen till företag, så i runda slängar så står bankerna för hälften av finansieringen. Så det är liksom en viktig basfinansiering i det ekonomiska systemet. Men i det här läget så finns det 2 faktorer som kommer att beslutas inom kort, låt oss säga inom ett halvår, och som kan störa den här bilden väldigt mycket. Dels så har vi ett förslag om bankskatt, och det här är 3:e försöket till bankskatt. Och dels så ska en ny variant på regelverket, det globala regelverket för kapitaltäckning då implementeras. Men om jag tar bankskatten först, så det här är ju 3:e försöket, och 2:a försöket det ledde till att Nordea flyttade sitt, eller åtminstone bidrog till att Nordea flyttade sitt huvudkontor till Helsingfors. Den här varianten på skatt som man har hittat på, den drabbar inte alla banker, den drabbar inte hela finansiell sektor, utan det är bara 9 stycken bank- och kreditinstitut. Och det finns ungefär 130 stycken sådana i Sverige i dagsläget. Och för den här skatten då som läggs på skuldsidan, på upplåningen hos bankerna då, som motsvarar det, som att man skulle höja
bolagsskatten från 20-30%. Och dessutom så har Magdalena Andersson då förklarat att i det här skattepolitiska programmet att man ska dubblera den här skatten så småningom. Så det skulle motsvara att de här 9 företagen får en bolagsskatt på 40%. Och då kan man ju fundera på vad som händer då. Det som händer, om man tänker då, kan hända. Ja, ska bankerna rationalisera? Ja, då måste man sparka 6-7 000 personer för att hantera det här av 40 000 personer. Det som är troligt också det är att det här går vidare till kunderna. Slussas vidare till företagsräntor, bolåneräntor. Och det ser ni i den här högra figuren där som visar att företagsräntorna då, Basel 4 plus bankskatten går upp med en 30%. Men utöver det här så skulle jag säga att en sån här skatt kommer att leda till stora strukturförändringar på svenska marknaden. För man driver ut bankverksamhet ur Sverige helt enkelt och till skuggbanksektorn. Ser man på Basel 4, den ska ju implementeras på EU-nivå och det är ju lite märkligt att det här förslaget det drabbar de länder som har de mest stabila banksystemen. Det är Danmark, Tyskland, Sverige, Nederländerna i den ordningen. Och det är också de länder som har den lägsta andelen nödlidande lån. Men det skulle innebära att alla företag i Sverige som inte har en kreditrating får en kraftigt höjd räntekostnad. Och det är ju bara ungefär sådär 40 företag i Sverige som har en kreditrating. Så att sammantaget så innebär bankskatten tillsammans med implementeringen av Basel 4 att förutsättningarna för företagsfinansiering kommer att försämras väldigt, väldigt kraftigt. Och min önskelista då, väldigt kort, det är ju att regeringen då en tredje gång lägger ner det här projektet om bankskatt. Och det är ju inte bara regeringen som är för en bankskatt, utan det är ju de så kallade samarbetspartierna, Centern, Liberalerna och även KD har med det här i sin budget. Glöm bankskatten och arbeta för en sund implementering av Basel 4. Ska vi tolka detta som din lågt hängande frukt? Plocka den inte, eller vad ska jag säga? Ja. Plocka inte frukten, nej. Rör den inte. Det är kanske frestande för någon, beroende på vilken politisk färg man just har det. Och sådär. Men det kommer att sluta illa. Nu tänker jag på Adam och Eva, men de har inte riktigt så. Ja. Ja, äpplet där. Ja. Ja, nej, så att det vi hör dig säga här det är att om vi vill att banksystemet ska kunna fortsätta stötta företagen till kapital och högre produktivitet så skippa bankskatten och kapitaltäckningsregelverket Basel 4, det tar vi och slänger på sophögen också. Nej, men det är viktigt att implementera Basel 4. Men vi har från Bankföreningens sida så har vi lanserat ett förslag som både tyska och franska finansdepartementet har nappat på. Oj. Och det benämns nu det tysk-franska förslaget. Så här önskar jag att oavsett vilken regering vi har nu i höst att den svenska regeringen ansluter sig till det tysk-franska förslaget. Ja. Det vore klokt. Det är väl till och med så att det kan få heta det, va? Ja. Så länge det fungerar bra. Jag tycker det är jättebra. Ja, tysk-franskt. Det tysk-franska regelverket. Ja. Vad bra. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, då välkomnar vi Johan Fall, skattechef på Svenskt Näringsliv. Och du ska tala om internationell konkurrenskraft och skatter. Varsågod. Det stämmer bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Roligt att vara här. Jättespännande ämne och viktigt att få prata om det. Jag ska se om jag kan också plocka upp. Jag har inte så många bilder men i alla fall några naggande goda här. Så man vet vem som pratar nu. Johan Fall heter jag och kommer från Svenskt Näringsliv och tycker det är
bra att vi får diskutera skatter ännu mer, att få ett bra perspektiv på de här frågorna. De har ju varit, åtminstone fram till den här regeringskrisfrågan kom i fokus, så var ju skatterna väldigt mycket högt på agendan. Och det var inte alltid så att perspektivet blev rätt där. Så att därför tycker jag det är bra att vi tar upp det här nu då. Temat för dagen är ju hur vi ska stärka Sveriges position, och det är mycket man kan göra där. Jag tänkte bara hålla mig till skatteområdet. Jag tänkte dessutom begränsa mig till tre olika frågor. Kapitalskatten, marginalskatterna och bolagsskatten. Men det finns många andra spännande skattefrågor. Allt från moms och punktskatter till hur man hanterar förfarandet, rättssäkerheten på skatteområdet och så vidare. Där har vi också gjort mycket utredningar och har förslag från Svenskt Näringsliv som jag inte tänkte ta upp här. Men de tre frågor som jag tänkte ta upp, de ska jag komma in på här nu. Det bärande temat är då konkurrenskraft. Alltså vad kan vi göra för att stärka Sveriges konkurrenskraft? Och om jag börjar med kapitalskatten eller ägarbeskattningen, så är det så att i Sverige så är normalskattesatsen 30%. Och det är inte konkurrenskraftigt. Tittar man runt om i världen, det är inte alltid så lätt att jämföra det här. Därför att det inte bara är att liksom läsa av en skattesats, utan det är lite olika strukturer på regelverken. Men vi har gjort grundliga kartläggningar på detta. Och då ser vi att snittet i omvärlden ligger snarare ner mot 20%, kanske till och med lägre. Och många länder har också under vissa förutsättningar möjlighet att komma ner väsentligt lägre än så. Så det här behöver vi göra tag alltså, och det är generella reformer som behövs för att få ner kapitalskattesatsen så att vi blir konkurrenskraftiga. Vi har ju också så att för onoterade bolag och för ägarledda bolag så har vi en kvotering som gör att deras skattesatser är lite lägre redan idag. Den behöver vi behålla, så att sänker vi den generella skattesatsen så behöver det följa med ner för de onoterade och för de ägarledda företagen för att upprätthålla den här konkurrenskraften och förbättra den. Och när vi är inne på ägarledda företag så finns det bland skattenördare ett regelverk som kallas för 3.12. Lite mer begripligt skulle jag säga entreprenörsskatten, därför att det är i hög utsträckning skatter som träffar entreprenörer. Där har vi tittat noggrant på, presenterade en rapport för bara någon månad sedan från Svenskt Näringsliv. Ska återkomma till det mot slutet här, lite tips på vad man kan läsa mer då. Men det här regelverket var under hård kritik under 90-talet, början av 00-talet. Så småningom så gjorde man en ganska genomgripande reform. Det var under en socialdemokratisk regering. Sen kom det en del ytterligare förbättringar av det här regelverket. Men det här kan vi nu se tillbaka på de 15 år som har varit. Jag skulle säga att det finns brister i regelverket fortfarande. Men pratar man med företagare idag så upplevs det som mer rimligt. Och vi kan också läsa av att det här är alltså ett regelverk som träffar väldigt många företag. Vi pratar 450 000 företag, 475 000 delägare som träffas av det här. Det är då alltså 1,5 miljon människor som har anställning i ett 3.12-företag. Eller om man räknar in de dotterbolag som finns där. Det är en ökning på de här 15 åren med ungefär 500 000 personer. Det om något illustrerar ju att det här har varit en positiv utveckling. Även skattebasen har vuxit kraftigt, så att trots att man då sänkte skattesatsen från 30 till effektivt 20%, så får man in någonstans mellan 10 och 15 miljarder mer om året i skatter från den här skattebasen. Jag skulle säga att ett exempel på en lyckad reform, och den måste man hålla tag i, gärna förbättra ytterligare, men definitivt inte försämra. Det var kapitalskatter och ägarskatter. Jag ska gå vidare till nästa punkt då som jag hade på min lista, nämligen marginalskatterna på arbete. Om temat fortsatt är det här med konkurrenskraft, så är vi inte alls konkurrenskraftiga där heller. Vi hade en ren hygienåtgärd kan vi säga förra året när vi tog bort värnskatten. Men även idag ligger vi väldigt högt i marginalskatt i Sverige. Bland de allra högsta länderna i världen, så att även där behövs det generella åtgärder att få ner den åtminstone en 10% för att vi ska bli mer konkurrenskraftiga. De höga marginalskatterna på arbete ställer till det väldigt, snedvrider, bromsar upp saker och ting i ekonomin. Det handlar bland annat om rekrytering. Vi har pratat om kvalificerad arbetskraft, spetskompetens, nyckelpersoner. Där spelar naturligtvis skatten också en roll. Det är en annan rapport vi har kommit ut med här från Svenskt Näringsliv under våren, där vi tittade på det som i branschen kallas för tax equalization. Alltså det är en hel del i skatterådgivningsbranschen där man då, för att få de här nyckelpersonerna, pratar om nettolöner, och arbetsgivaren får liksom ta skattekostnaden för att equalize, jämna ut
arbetskraftskostnaden. Och eftersom vi har så hög skatt i Sverige så tittar vi på jämför med sån här tax equalization. Hur mycket dyrare är det att ha en person i Sverige jämfört med, vi tittade på Tyskland, Storbritannien, USA, även Estland och Kina hade vi med den här jämförelsen. Och vi såg att bara sett i den här rena inkomstskattekostnaden så är det alltså en extra kostnad i Sverige på uppåt den 30-35%. Och tar man dessutom hänsyn till skillnader i köpkraft mellan de här länderna så kan det alltså vara frågan om fördubblade kostnader i Sverige. Så här behöver vi göra saker och vi har ju i Sverige också specialregler i form av det som kallas för expertskatt. Vi har vissa regler för kvalificerade personaloptioner idag. Det är helt nödvändigt att ha sådana just därför att marginalskatterna generellt är så högt. Vi behöver göra generella förbättringar men de här specialreglerna behöver vi också förbättra. Expertskatterna har blivit lite bättre från årsskiftet nu. Men den är fortfarande inte konkurrenskraftig jämfört med vad som gäller i andra länder. Likadant gäller för de här kvalificerade personaloptionerna. Att där ligger ett förslag som ska träda i kraft från nästa år. Det blir lite bättre då. Det är bra. Genomför dem gärna. Men man behöver gå längre för att det här ska bli riktigt konkurrenskraftigt. Mitt tredje område var bolagsskatten. Det råder bred konsensus bland ekonomer att bolagsskatten har stor betydelse för konkurrenskraften. Den kanske viktigaste delen i regelverken. Och där har vi då 20,6% bolagsskattesats i Sverige. Det är ganska skapligt. Det är ungefär i nivå med hur det ser ut i omvärlden. Men vi måste ju också ha internationellt gångbara villkor för hur man bestämmer skattebasen och hur strukturen i övrigt ser ut så att bolagen känner igen sig mellan andra länder. Och där svajar det mer i Sverige. Det är inte alls rättssäkert, det är inte transparent, det är inte förutsägbart. Vi hade en större reform och omläggning av bolagsskattereglerna som trädde i kraft 2019. Efter många om och men så blev det ganska bra. Det finns tydliga objektiva inslag som liknar hur det ser ut i andra länder. Det ska vi naturligtvis behålla. Men vi har också subjektiva saker i det svenska regelverket kvar som inte är bra för rättssäkerheten. Och där har verkligheten kommit i kapp kan man säga. Det har kommit domar under det här året. Så sent som förra veckan kom också EU-kommissionen tillbaka till Sverige med synpunkter på att det här regelverket är inte tillräckligt rättssäkert än. Vi måste behålla de objektiva delarna, inte försämra dem, men vi måste också rätta till det som inte är rättssäkert idag inom bolagsskattesystemet. Det var mina tre områden. Om jag ska runda av sen så skulle jag säga att vi behöver alltså många skattereformer, framförallt rätt skattereformer i Sverige. Diskussionen ibland har varit, och inte minst i det här januariavtalet som möjligen är överspelat nu, men där man har pratat om en omfattande skattereform. Och jag blir lite, vad ska jag säga, svettig när jag tänker på det, därför att man står väldigt långt ifrån varandra. Vi fick i och för sig en stor skattereform i Sverige för drygt 30 år sedan, men det hängde på en väldigt skör tråd. Det var under en tid när det fanns 5 partier, till slut var det 2 som lyckades komma överens. Vi har mycket mer heterogen spelplan idag, vi har 8 partier. I det här januariavtalet kom man ingenstans med den här omfattande skattereformen därför att några partier ville höja skatten, andra ville sänka den. Sen kan man hänvisa till att vi har haft corona och allting sånt. Men jag tror att man står väldigt långt ifrån varandra. Så hellre skulle jag säga många skattereformer men framförallt rätt skattereformer. Så det skulle jag säga är vägen framåt. Jag kan väl runda av med att lägga på en bild som sammanfattar lite grann här. Och där det också finns lästips. Om man vill fördjupa sig i det som jag har pratat om och de rapporter jag hänvisade till. Och det tror jag Benjamin här skulle kunna ordna sen att den som vill klicka sig vidare här kan titta säkert på de rapporterna. Men alltså, många skattereformer, framförallt rätt skattereformer och konkurrenskraft ska vara ledstjärnan för att ta fram här. Jag behöver ju inte sammanfatta för det har ju du i princip gjort själv. Men jag vill bara notera att du blir svettig av en stor skattereform. Inte en stor. Alltså, många små gärna, och rätt. Gärna en bred parlamentarisk uppslutning. Va? Men framförallt rätt innehåll. Och sen vill du att man ska se konkurrenskraften som ledstjärna. Det är det som ska vara styrande för hur man reformerar skattesystemet. Ja, vilken är din lågt hängande frukt då? Ja, den här sällsynta frukten Kinderägget som innehåller 3 saker. Då kan du kanske gissa vilka 3 det var. Det var kapitalskatterna, marginalskatten och bolagsskattesystemet. Där behöver vi göra reformer på alla de 3 områdena. Antingen fuskade du nu eller så var du extremt kreativ. Jag tycker du var extremt kreativ, John. Tack så hemskt mycket. Ja, tack själv. Ja, sista talare ut är Anders Borg, tidigare finansminister, idag investerare. Du är också rådgivare till bland andra Kinnevik och East Capital och styrelseordförande i ett antal bolag. Välkommen! Du kommer att tala bland annat om hur
kunskapsförsörjningen är en avgörande faktor för Sveriges konkurrenskraft och också prata om hur företagsklimatet behöver förbättras och vad utbildning betyder för entreprenörskap och investeringar. Varsågod. Tack så mycket. Mitt perspektiv är ju idag väldigt präglat av att jag jobbar i olika roller med ett 50-tal snabbväxande bolag. Mest känt är väl naturligtvis Checkin som väl hittills i år i alla fall varit den mest framgångsrika börsnoteringen. Men också med bolag som Danads, Voi, Lunar, Selhall, Lysa och Steven som vi förmodligen kommer, skulle jag säga, notera ett stort antal av under de kommande 5 åren. Min bild av företagsklimatet är ju att det är väldigt bra i Sverige. Det är en bra miljö för att bygga snabbväxande bolag som kan utvecklas, gå till börsen eller för den delen hamna i en ekologi av stöd för att utveckla globala ledare. Vi har en bra kapitalmarknad, vi har en bred form av fonder, allt ifrån Nordic Capital, EQT till sådana som Northzone och Creandum som gör att det finns väldigt bra grogrund, framförallt i Stockholm, Göteborg och Malmö för att bygga fina bolag. Det finns massor av problem i Sverige som har mer politisk natur kring integration, invandring och brottslighet. Och det kan man ha många politiska debatter om. Men idag är ju perspektivet inriktat på vad vi ska göra för att bygga en starkare konkurrenskraft. Och då skulle jag säga att utgångspunkten är väldigt god. Jag ska ta 3 poänger som jag tycker är viktiga för att säkra det här framåt. Den första rör skatten, beskattningen av entreprenörer. Den andra rör ingenjörsutbildningen. Och den tredje rör vad som behöver hända på EU-nivån. Om jag börjar med beskattningen av entreprenörer så skulle jag säga att en av de erfarenheter jag har gjort när jag jobbar med snabbväxande bolag som verkligen försöker skala ut globalt så är det att entreprenörerna är helt avgörande. Det gäller att hitta grundare och företagsledare som har en erfarenhet av att skala ut. Och där har vi bra förutsättningar. Vi har byggt iSettle, Spotify, Skype och inte minst också Klarna. Och ur den miljön har det kommit fram många människor som vet hur man gör när man bygger en globalt ledande bolag. Men varför är de här personerna då idag kvar i Sverige? Jo, det handlar om vad vi har gjort med vårt skattesystem. Går vi tillbaka till 60-, 70- och 80-talet, då lämnade Ingvar Kamprad och Rausings och Fredrik Lundberg och många andra Sverige så snart de hade börjat bygga upp ett företag. Så är det inte längre. Skatterna är oerhört betydelsefulla. Och det kanske allra mest avgörande om vi nu talar om den här typen av snabbväxande teknologibolag som jag arbetar med. Ja, då är det faktiskt kapitalinkomstbeskattningen som är nyckeln. Därför att ska man få ett bolag att gå från 30 miljoner till 500 miljoner i omsättning på 5 år. Då måste man dels ha starka grundare men också mycket starka investerare som har en erfarenhet att vara med och bygga den typen av företag. Och då är det bra att vi inte har förmögenhetsskatt och arvsskatt. Men det skulle vara en enorm fördel om man kunde reformera kapitalinkomstbeskattningen. Kanske generellt sänka den till 20 och då ta ett ytterligare steg för det som vi då kallar för entreprenörsbolagen. Det skulle göra att vi blir ännu mer attraktiva på det här området. Det skulle jag nog säga är den viktigaste skattförändringen. Sen skulle man gärna se lägre bolagsskatt och naturligtvis kanske också personaloptioner. Min andra poäng skulle vara att jag skulle väldigt gärna vilja se att vi gjorde en storsatsning på utbildning inom teknologi i Sverige. Jag tycker man borde tillsätta en kommitté eller kommission för att femdubbla ingenjörsutbildningen. Och det är klart att då kommer man stöta på många problem. Är matematikkunskaperna i grundskolan och gymnasiet tillräckligt goda? Är det tillräckligt många som vill söka sig till de här utbildningarna? Vilket tidsförlopp behöver vi ha för att kunna bygga ut Chalmers och KTH och tekniska högskolor i Skövde och Växjö och Karlstad och andra orter. Det tycker jag en sån utredning kan ta fram förslag för. Det är fullt möjligt för ett land att göra en massiv utbyggnad av sina tekniska högskolor. För det här är en mycket avgörande faktor. Ett av de bolag jag jobbar i nu kommer under sommaren anställa 60 nya programmerare. Alla de anställer vi i Kiev. Därför att det är oändligt mycket lättare att hitta duktiga människor som vill jobba och utveckla teknologi till en helt annan kostnad än i Sverige. Min tredje poäng är att det också krävs förändringar på EU-nivå. Vi måste få slut på Margareta Vestagers arbete för att attackera de stora globala ledande teknologibolagen.
Google, Amazon, Apple och Facebook, det är de som driver den teknologiska utvecklingen framåt. Den inställning vi borde ha i EU är naturligtvis att de ska göra den här teknologiska utvecklingen hos oss. Att de ska ha utvecklingscenter i Sverige och Berlin och på andra platser. Jag tror också att det är avgörande att vi i Europa får en halvledare semiconductor-industri. Den är idag totalt dominerad av USA, Taiwan och Sydkorea. Det finns en europeisk spelare och de tillhör inte de ledande bolagen när det gäller att utveckla de här allra nyaste och bästa halvledarna. Det faktum att Nvidia köper ARM från Storbritannien gör ju också att den sista ledaren i Europa nu blir amerikansk. Vi behöver djuptech-investeringar, inte minst i halvledare men också inom AI. Jag har själv jobbat med amerikanska AI-bolag och jag kan se att gapet mellan Europa och USA är dramatiskt. Vi ligger långt efter och vi har egentligen inte något företag i EU som är framstående. Det finns i Storbritannien, det finns i USA, kineserna är mycket duktiga. Men tittar man på Europa så är vi praktiskt taget en tom zon för artificiell intelligens. I Europa skulle vi behöva en helt nytt omtag på att få en riskkapitalsektor. Alltså VC-bolag, private equity-bolag, privatinvesterare, ängelinvesterare som vågar gå in och investera i riskfyllda projekt. Här ligger Sverige bra till, men för att vi verkligen ska klara oss bra, då måste Tyskland, Polen, Frankrike, Nederländerna och Italien också göra förändringar. För idag är Europa på väg att halka efter teknologiskt och gör vi inte radikala förändringar så blir gapet till USA och Kina så stort så att vi till slut sitter med ett näringsliv som betalar användaravgifter för att köra sina bolag på amerikansk teknologi. Och det tror jag inte är en bra framtid för Europa. Nej, kort sammanfattat då, satsa på entreprenörer. Se till att skatten på entreprenörer och entreprenörskap helt enkelt är vettig så att vi får serieentreprenörer. Det är det du vill se. Så att man återinvesterar de pengar man lyckas skrapa ihop i nya bolag helt enkelt. 4-5-dubbla ingenjörsutbildningen. Äntligen får min mormor rätt. Ingenjör, det skulle man bli. Det var det enda rätta. Jag lyssnade inte på det, tyvärr. Och sen gör EU-politiken mer, eller gör, man får väl göra sig själv, mer techvänlig helt enkelt. Vi har ett bra företagsklimat i grunden, säger du, men vi behöver skruva lite grann för att vi inte ska tappa. Och USA och Kina, de kan det här med AI och håller på att köra om oss i. Det är många som håller på att köra om oss här, det är svettigt. Ja, teknologiskt är Europa på väg att bli rejält på efterkälken. Ja. Ja, även du ska få bidra med att peka på en lågt hängande frukt. Vilken blir den? Jag tycker den enklaste och politiskt helt okontroversiella vore att tillsätta en kommission för att femdubbla ingenjörsutbildningen. Mm. En kommission för att femdubbla minst ingenjörsutbildningen. Bra, tack för det. Tack så mycket. Då är det dags för frågor och inspel ifrån publiken. Nu vänder jag mig till Benjamin här. Vad har du att bjuda på? Ja, jag tänker att den första vi skulle kunna välkomna upp är Hans Lindberg. Hans Lindberg har fått en fråga. Spännande. Jag väntar på att Hans inte ska snubbla på en sladd som var farligt till där, fråga. Det gick bra. Varsågod. Ja. Ja, det första gäller om du bara skulle kunna utveckla och göra lite mer specifikt. Vad består det här av förslaget i? Det tysk, franska eller det svenska? Mm. Så enkelt som möjligt. Ja, så enkelt som möjligt. Om man tittar på den hårda implementeringen av Basel 4 så lägger man ett riskviktsgolv på de riskvikter som bankerna använder för att beräkna hur mycket eget kapital man ska reservera när man lånar ut till företag. Och det är ju dyrare att finansiera sig med eget kapital, aktier, än att finansiera sig på lånemarknaden. Så det driver upp lånekostnaden helt enkelt. Det här alternativa förslaget som vi har, det kallas parallel stack approach. Då lägger man det som ett särvillkor vid sidan om. Som man silar bort ytterligheterna som finns i Europa då vad det gäller riskvikter. Men man slår inte över hela linjen så att det blir ett bra komplement till det nuvarande systemet. Liksom. Och som ligger egentligen mer i linje med det ursprungliga mandatet från G20-gruppen.
faktiskt. Utan jag skulle säga att den här hårda implementeringen, det kommer av att massor med centralbankschefer och tillsynsmyndighetschefer har gått bananas och implementerar det här endimensionellt liksom. De tänker bara på finansiell stabilitet. Ju mer finansiell stabilitet, desto bättre. Det kostar ingenting, men det kostar. Och det är bisarrt med ett förslag som slår hårdast mot de mest stabila bankerna i Europa. Det berör inte vissa banker i Sydeuropa alls. Så det är sjukt. Stabilt vill vi inte ha, vi vill ha smart. Ja, sen var det ganska tekniskt, men vi hoppas att den som ställde frågan var tekniskt bevandrad så att den förstår att det är svårt att förklara. Nej, men jag är en stark förespråkare av skyddsvallar. De ska vara kraftfulla, men enough is enough. Med liksom. Måtta. Ja, med inte gå på ytterligheterna. Du ville skala bort ytterligheterna. Ja, jag vill ha tillväxt i ekonomin. Ja, vad bra. Ytan på månen är ganska stabil också, men den är inte till så stor nytta om man säger så. Nej. Just det. Tack. Hans kan stanna. Jag kommer tillbaka. Du är populär. Jag är Carina Kindqvist och det var när du pratade om det här med att man nästan staplar olika skatter på bankerna. Och då frågade hon, problemet är väl att det är lätt att få röster på att ta från de rika bankerna. Vad gör ni för att ändra attityder och sprida kunskap? Nej, men vi har ju, till att börja med så har vi med en dåres envishet försökt påpeka att lönsamheten i det svenska banksystemet faktiskt är lägre än den genomsnittliga lönsamheten i näringslivet. Sen är det så att de svenska bankerna är mer lönsamma än bankerna i Italien, Spanien, Portugal, Grekland och så vidare. Men det är därför att vi har välskötta banker. Men bankerna har inte massor med pengar som man bara kan komma in och ta i valven. Utan de pengarna måste tas någonstans ifrån i slutändan. Och det blir kunderna som får betala helt enkelt. Mm, du påminner helt enkelt om att det går bra för bankerna men inte så bra som vi kanske tror. Nej, men det är var det lite så? Ja, men det är liksom populism. Och tyvärr tror jag att det är så att liksom bankerna är en symbol för marknadsekonomin. Man ska gilla att inte gilla banken. Mm. Mm. Tack Hans, men då släpper vi. Ja. Hans, då springer jag vidare. Tack! Ja, vad har vi mer för fråga, Benjamin? Ja, vi har precis fått en fråga till Anders Borg. Mm. Så då ber vi Anders Borg komma fram. Och akta sig för snubbeltråden där. Ja, vi har fått en fråga från Oliver Rosengren. Och han undrar, hur kan Sverige bli konkurrenskraftigt inom AI? Har vi gjort tillräckliga infrastrukturinvesteringar för mer sammankopplade smarta system? Ja, den allra mest tydliga faktorn är antalet som doktorerar i matematik. Därför att AI-ingenjörer är nästan alltid PhDs eller MBAs i matte. Sverige har på våra stora universitet cirka 450 doktorander i matematik och vi skulle säkert behöva i svensk industri 20-30 000 AI-ingenjörer de kommande 10 åren. Det här ger lite dimension på problemet. Vi ligger väldigt långt efter och vi måste verkligen få fart på det. Så att det finns många andra saker man kan göra med skatter och så, men den nyckeln här är att helt enkelt ambitionen med att femdubbla ingenjörsutbildningen är ju att man sen ska i alla andra led från förskola till lågstadie, mellanstadie upp till gymnasiet arbeta igenom vad vi måste göra för att fler ska klara av att arbeta med avancerad matematik. Därför att AI, nästan alla system är ju i grunden matrisalgebra och då måste man ha en avancerad matematisk utbildning. Så återigen hamnade vi i utbildningssystemet faktiskt. Det är, där ja, det är nog den enskilt viktigaste faktorn tyvärr. Mm. Eller tyvärr kanske, det är positivt. Precis. Tack! Ja, jag tänkte dock att jag skulle vilja ställa en fråga till. Något jag funderade över när jag lyssnade på. Det får man. Ja, vad trevligt. Jo, du nämnde ju att företag i hög utsträckning anställer programmerare från till exempel Ukraina snarare än att man anställer programmerare från Sverige som jobbar i Stockholm. Och vanligtvis när det sker en sån utflyttning av jobb från Sverige brukar man ju säga att det där är bra för de där jobben behöver vi inte, vi klarar oss utan dem. Vi ska ha mer kunskapsintensiva jobb. Men är det samma när det även gäller programmerare eller
Går det ens att få någon ytterligare mer kunskapsintensiv industri än programmering? Men om jag tar Danads som exempel då, där jag är ordförande. Vi fördubblar antalet programmerare varje år. Så i år går vi upp till 120 och vi ska förmodligen nyanställa då 100-150 nästa år. Det går helt enkelt att hitta tillräckligt många kvalificerade människor på någon form av vettig kostnadsbasis i Sverige. Så vi brukar, vill man beskriva lite grann, kan man väl säga att vi har ungefär en femtedel av ingenjörerna i Sverige som skapar strukturer, som arbetsleder, och sen lägger vi resten på duktiga människor. Och man kan säga mycket om det gamla Östeuropa, men i Polen, Ryssland, Tjeckien, Slovakien och absolut också Georgien och Ukraina, där har man prioriterat matematisk utbildning. Det är väldigt enkelt att få fram en duktig programmerare av en person som har avancerade matematiska kunskaper. Men utan dem så är det helt enkelt bara en enda lång utbildning. Claes Tikkanen vill kommentera också. Har räckt upp handen. Ja, tack. Jag ville bara kommentera Anders kommentar om matematik. Jag tror att vi behöver mycket fler matematiker i Sverige. Vi har otroligt svårt att hitta programmerare till våra företag. Framförallt de som håller på med avancerad programmering. Vi har utvecklat ett eget programmeringscenter i Portugal för Nordic Capital ägda bolag. Det gick helt enkelt inte att lägga det i Sverige. Och problemet är inte bara på doktorandnivå i matematik, utan det går hela vägen tillbaka till de mest grundläggande skolåren inom matematik. Jag tror vi halkar efter år på det här området. Och jag ska bara ge ett exempel. Det enda matteprovet, vad jag vet, som vi har i Sverige, som har sett likadant ut länge, sedan 1972, det är nästan ett halvt sekel, det är ett propedeutiskt prov i matematik på Chalmers högskola. 1972 var snittpoängen på det provet 5 av 9. Det är 9 frågor, du behöver inte förklara, motivera, du behöver bara lösa uppgifterna. Och där är folk som börjar på Chalmers. 5 av 9 var snittet 1972. Och vet du vad det var? Nej, jag står orolig. Nej, 3. 1. Oj. Okay. Endast 10% av studenterna klarar idag det som var snittet 1972. Man behöver inte säga mer, eller hur? Jag tror att det ringade in. Nej, det måste lyftas hela vägen. Och det handlar om att också låta de som kan matematik och vill hålla på med det kliva fram tidigare och hjälpa dem ännu mer hela vägen fram. Vi behöver satsa på matte i Sverige helt enkelt. Det mycket annat också, en men inte minst viktig slutsats. Ja. Tack, Claes. Ja, Benjamin. Ja. Fler frågor. Vi har nästa tid för några till. Niklas Wykman. Niklas Wykman. Kan det handla om skatter och politik? Kanske? Ja. En kvalificerad gissning. Jag kan också derivera i direktsändning om det krävs. Kan du det? Ja. Nej, men det kan hända att du får jobb direkt någonstans. Ja. Ja, då har vi en till fråga från Oliver Rosengren. Den lyder så här. Hur kan reformer uppmuntra företag eller människor att investera mer i kompetensutveckling av arbetskraften? Det var något kanske komplicerad fråga. Men, det är därför det är du som är utvald att svara. Ja, tack så mycket för komplimangerna. Jag tror att i grunden så ska man se det så att ett företag som investerar i personalens kompetens riskerar ju att inte få hela nyttan av det, därför att den här elaka personalen kan ju få för sig att börja jobba någon annanstans och som konkurrent eller så. Och därför är det ju rimligt att man har lite andra skatteregler än vad man har idag, därför att idag får man ju fullt ut inte göra avdrag för utbildningskostnader och det måste vara väldigt snävt anknutet till den tjänst man har. Och det kan man ändra på, och man kan också bistå i viss mån med skatterabatter, just därför att ett företag som investerar i utbildning riskerar ju eller bidrar till att göra det för samhällets gagn i stort. Så att man kan, idag är det väldigt snäva regler för att få investera i utbildning, och man får fullt ut inte göra avdrag för det, och de två sakerna kan man då ändra för att rent allmänt gynna det. Så ja. Vi kan tänka så här, istället för att vi tänker att det är företaget som kompetensutvecklar för sin del, så kan vi tänka att företaget kompetensutvecklar för samhällets. Så ska man nog inte tänka om man är politiker. Då tror jag man är med, utan företaget utvecklar för sin skull. Men man kan som politiker tycka att det kan finnas en allmän, att det kan vara bra att företaget gör det, och därför kan man stötta det lite mer än vad man gör idag. Precis. Det var så jag menar. Ja, bra. Tack. Hade vi någon mer fråga till Niklas eller? Nej. Nej? Ja, fler frågor, insikter, kommentarer i chatten som vi
Jag tror vi börjar närma oss slutet. Ja, det gör vi faktiskt också av en annan anledning, för att tiden börjar rinna ut. Då så är det dags att säga stort tack till alla våra talare, experter, för mycket kloka inspel här. Fick vi mycket att tänka på allihopa. Jag vill också säga tack till dig som har tittat och bidragit med frågor och inspel också. Ja, vi kan ju konstatera att våra talare är ganska eniga ändå om vad Sverige behöver för att vara konkurrenskraftigt och behålla den här ledarpositionen i kunskapsekonomiligan som vi ju så gärna vill fortsätta att inneha. Och vi behöver långsiktiga skatteregler. Det ska inte vara för mycket på en gång, utan det ska vara i små doser och rätt, har vi fått höra. Och det ska vara förutsägbart, kanske hellre säger någon, stabilt framför ryckigt om man måste välja. Vi behöver inte finansministrar som pratar om skattehöjningar och återinförda skatter, för då har vi fått lära oss att det får direkta följdverkningar på intresset att investera i Sverige. Vi behöver sänkta skatter, vi behöver reformerade skatter. Kapital, marginal och bolagsskatter har vi pratat om här idag. Vi behöver förmånliga personaloptioner också för företag som inte kan betala så mycket, men kan betala i att man kan vara delägare i bolaget under tiden, så att säga, tills det blir så starkt och stort att det kanske kan betala i enlighet med det som personen förtjänar i lön. Vi behöver också göra det lönsamt och möjligt att utbilda sig till det som marknaden faktiskt efterfrågar. Och matematik, matematik, matematik verkar vara tre områden, eller var det ett, som vi ska satsa på. Som ju dockar in i AI bland annat. Och inte minst så behöver vi prata om hur vi gör Sverige till ett bättre land att investera i. För det är en underskattad fråga. Ja, nu är det upp till dig som har tittat att göra vad du kan i dina led för att hålla Sverige på banan som EU:s ledande kunskapsnation. Tack för oss. Vi ses på barrikaderna.